Jag tyckte väl aldrig att lantbruk verkade speciellt intressant egentligen när jag var yngre. Det var liksom inget man tänkte på. Inte när man uppvuxen i stan i alla fall. Men jag har alltid varit intresserad av mat. Så när jag hittade den här utbildningen så kändes det ändå som ett ganska naturligt steg. Frågor som rör försörjning och liknande låg ju inte jättelångt bort. Och så ville jag ändå läsa något som hade en naturvetenskaplig inriktning. Mitt namn är Viktor. Jag läste till markväxtagronom. Det bästa med utbildningen är att man förstår verkligen vad man ska använda allt man lär sig till. All kemi och biologi vi läser, den får vi använda i ekologin och genetiken. Och allt vi lär oss där använder vi sedan när vi läser växtproduktion eller markvetenskap. Det som också är spännande är att man får verkligen förstå saker på djupet. Dels nere på en mikroskopisk nivå. Bara en sån sak som hur en växt kan veta vilket håll som är upp eller ner. Hur den känner av gravitationen. Eller hur den vet om att den blir utsatt för ett svampangrepp och vad den ska göra för att försvara sig mot det. Men också sätta ut mycket större perspektiv som hur våra odlingssystem ser ut. Hur ska man kunna producera tillräckligt mycket mat till en växande befolkning, till den kvalitet vi också önskar? Och hur påverkas naturen omkring oss? Och hur värnar vi om den på samma gång som vi har ett lönsamt jordbruk så att det faktiskt finns någon som har råd att bruka jorden? Annars kan man inte producera någon mat till att börja med. När jag är klar vill jag nog helst jobba med någon form av växtförädling. Just för att jag tycker genetik och så här, hur växter fungerar är väldigt spännande. Men utbildningen är ändå så pass bred och området som man ger sig in på har så otroligt mycket frågeställningar. Så det finns ganska mycket annat jag också skulle vilja jobba med faktiskt.